berättade ju inte ens vad jag skulle. Hallå på er och välkommen till dagens video. Idag är jag så exalterad. Jag är exalterad på att köra den här videon. Vi ligger nämligen och sover här i vår fina lilla grotta under vår fina lilla snäcka. Idag ska vi nämligen vara sjöjungfrus i Royal High i 24 timmar. Så att jag ska upp och vakna nu. Ni måste se hur fin jag är. Okej. Ja, här är mitt lilla face. Jag är lite blyg och lite trött nu på morgonen. That's why. Men ni ska få se. Jag simmar ner här så får ni se helheten. Oj, vad konstigt det där var. Åh, gud vad konstigt. Jag har ben också, så har jag stjärt. Jag är i alla fall har en lila rosa stjärt med en topp. Jag valde att inte ha själva snäckorna idag. Jag vill ha en topp till. Och sen så har jag mina typ speciella öron, lite snäckörhängen och så vidare. Åh, vi kanske ska claima en... Vi ska kolla kanske hur mycket klockan är. Vi ska vara i 24 timmar här då. Och klockan är... Vi klockar 6 på morgonen. Så att det är ju lätt att komma ihåg. Okej. Alltså det här ser jättelustigt ut. Vi claimar mitt skåp här. Och sen så tar jag och entrar. Vi tar allting. Transfer. Vi ska ju hinna gå på alla lektioner. Så att vi går åker till breakfast. Alltså gud, det här ser jättekonstigt ut. Ska det verkligen se ut så här? Jag undrar det verkligen. Jag testar bara att göra en grej. Okej, nu fungerar det. Men jag känner mig lite för naken i det här. Jag valde en dress istället. Okej, vi får gå så här. Jag känner mig bara lite naken. Okej, vi ska äta lite frukost. Vad vill vi ha till frukost? Vad äter en sjöjungfru till frukost? En sjöjungfru kanske vill ha vegetarisk kost. Vi ska se choklad, rainbow cereal delight. Biscuits, gravy, bacon, egg, sausage, fruit cups in... Här! Det här vill en sjöjungfru ha. Och en sjöjungfru vill en sjöjungfru dricka hot berry tea. Väldigt såhär, grönt är väldigt viktigt för en sjöjungfru. Alltså jag känner mig så naken. Alltså det här ser bara konstigt ut. Vi får se, vi kanske får gilla läget att ha de där benen också. Åh, det här ser ju supergott ut. Det är frukt och grönsaker. Det här blir skitbra. Vi tar det med handen. Det spelar ingen roll. Alltså nej, snäckar är så små. Okej, okay. Så baking class är näst på tur. Vi ska se vad en sjöjungfru vill göra för typ av bakelser och så. Det kan vara lite spännande. Ska vi göra någon grönt? Lite så här muffins kanske med sjögräs. Jag vet inte, jag vet inte, vi får väl se. Vi äter upp här ordentligt. Och så dricker vi upp också. Perfekt. Så är det dags att... jag tror vi... Alltså... Det här ser ju så snyggt ut. Ja, vi kör go. Jag gillar att vi är alla möjliga typer av presenser här. Jag väljer den här. Starta baka. Bokcheck. Jag har boken. Inga problem. Nu ska vi se. Lite margarin, lite socker. Okej, jag var lite för ivrig där när jag höll på att skaka. Och sen så rör vi runt först och främst. Vad är er favorit typ? Oj, nu flyger. Vad är er favorit när ni spelar Royal High? Brukar ni vara en vanlig typ människa? Brukar ni vara sjöjungfru? Det är inte så jättevanligt att jag ser sjöjungfru sen då här. Eller brukar ni vara 11? Eller vad brukar ni vara? Kan vara lite kul att veta. Det är väldigt sällan jag är sjöjungfru måste jag säga. Men jag älskar att vara sjöjungfru. Jag älskar typ så här sjöjungfrufilmer och sånt. Okej. En sjöjungfru. Vad vill sjöjungfrun ha för typ av... Jag tänker cherry tar vi. Och så tar vi green. För det tänker jag liksom är som... Ja, men det är någonting som har med havet att göra. Lite sjögräs där. För det kan jag tänka mig att många sjöjungfrus, de
äter sjögräs. Tror ni inte att det är en vanlig kost med sjögräs? Okej, nu ska vi se. Snart är det klart. Ska vi se vad vi toppar den här. Place here. Vad vill vi toppa den här? Vi vill ha blueberry. Och sen så ska vi ha... Vi tar blueberry ovanpå där. Sådär, done. Nu ska vi se då, hur ser den här ut? Jag vill se, jag vill se. Oh, det där varit jättesnyggt. Det känns lite havigt det här. Och take a cupcake. Vi tar allihopa. Så. Måste säga, det ser havet ut. Det är blått som havet. Plus att det är lite så här sjögrästema också. Nice. Okej, okay, hur lång tid har det gått? Vi har bara gått 2 timmar på den här dagen som är 24 timmar. Näst på tur, det är nämligen computer class. Och självklart ska vi sitta vid en grön dator. Det känns som att det är det vi behöver ha. Okej, okay, nu gäller det att vi är duktiga på att skriva här. Det här är jag faktiskt bra på tycker jag. Och jag tycker det här är kul också. Men man blir väldigt så här, förvirrad till slut. X, E, W, V, D, G, T, U, D, E, S. Och sen bara, nu börjar man bli lite så här yr och bara A plus! Sjöjungfrun fick A plus! Oh, change into your swimsuit and get your fins ready. Swim in. Swimming is next. Alltså, jag är redan redo här. Plus att jag borde ju få högsta och bästa poängen här. Känner ni inte att det borde vara så? Jag gör så här. Kom igen. Jag kan flyga. Ja, jag kan flyga som sjöjungfru. Fasen vad nice. Okej, då simmar vi ner till poolen för att det är ju perfekt. Vi ska se. Poolen, poolen, poolen. Alltså, jag känner ju doften utav hav och pool. Jag vet ju exakt vart vi ska någonstans. Jag borde ju få bästa möjliga... Jag borde i alla fall få bästa möjliga betyg på det här. Eftersom att jag ändå är en sjöjungfru. Det måste ju gått typ såhär en fjärdedel av dagen. Åh nej. Okej, vi klarar oss. En fjärdedel av dagen måste ju lätt ha gått nu. Vi får kolla klockan sen. Känns som att det borde kunna vara lunchen. Ooh, vi klarar oss. Åh, vi ska sätta oss här känner vi lunchen tänker jag. Det hade varit nice att äta våran typ sjögräsmacka. Eller någonting sånt. Åh nej. Där gick den. Jag var lite sen. Okej. Okay. Åh nej. Igen. Det är så svårt att komma i takt när man väl har ramlat ner en gång. Så. Okej. Okay. Jag fick A i alla fall. Jag tycker det var faktiskt var bra. Jag tycker det faktiskt var väldigt bra. Kan vi inte sätta oss och sola här lite? Det känns som att det är så här ett solarium det här. Ah, jag gillar att sitta här. Varför tar jag inte den här diamanten som är här? Så. Det vore hårt och jobbigt att vara sjöjungfru i den här skolan. Det är för lite vattendrag tycker jag. Det är bara typ i när vi har simning som det är vatten. Jag behöver verkligen gå och ta mig ett dopp nu. Alltså jag måste ner här. Åh nej. Jag måste bara in lite. Okej, vi måste väl hitta. Åh nej, jag gillar inte det här. Det var väl riktigt jäkla hopp. Och jag hatar det här. Det här är så jobbigt. Och kom igen. Perfekt. Sjöjungfrun klarar av det. Nej. Ja. Perfekt. Vet ni, jag har inte kommit så här långt i PE en enda gång. Eller i gymnastik kanske man ska säga. Det här var ju ändå lite någonting för en sjöjungfru ändå. Måste jag säga. Nästan. Det här går ju så bra ska ni veta. Jag visste inte ens att vi skulle åka så här långt. Hade ingen aning. Tänk om vi klarar det här. Vi har 18.
15 sekunder kvar. Vad ska vi sen då? Vad ska vi sen? Tell me, vart ska vi? Ska vi in här? Det känns som att vi är klara. Fick jag F? F? Ni berättade ju inte ens vad jag skulle. Herregud. Vad sjutton är det här? F? Och jag kommer så långt. Nej, nu är ni jäklar. Vad är klockan nu? Det är lunchdags. Klockan är 12. Vi har bara gjort 6 timmar. Så vi har gjort en fjärdedel av dagen nu. Okej. Okay. Ursäkta, kan jag sitta här bredvid dig? Eller? Går det bra? Princess Stephanie Veronica. Vad du nu heter? Stephanie säger vi. Åh. Hej Stephanie. Gud vad fort det gick för dig att käka upp då. Ah, ja, man får väl sitta här själv då. I min ensamhet och äta. Var det för att Eva bara sitter i mina snäckskal här? Eller är det därför? Åh, vi fick en unicorn rose. Vi fick någon här som sitter ändå bredvid oss. Och äter exakt samma meal som vi äter. Äntligen är skolan helt klar. Nu är det bara dags att göra lite läxor. Jag undrar om jag kan göra det. Jag kan göra det här. Åh, perfekt. Jag sätter mig väl och gör en. Ja, det här är ju faktiskt en bra. Det är en bra dator. Det var en fin dator. Okej, nu hamnar jag på en annan. Ja, men det funkar den också. Jag börjar då. Då ska vi köra. Är ni duktiga på att gå i skolan i Royal High? Oftast brukar jag typ inte göra det. Det är därför jag är så låg level, tror jag. Jag vet ju att ni har så mycket mer högre level än vad jag är. Jag är bara sedan level 9 och sånt där. Men det är väl för att jag oftast gör en massa annat förutom att gå i skolan liksom, och ta lektioner och gör mina läxor. Men idag så rackans kommer vi, har vi nog levlat upp tror jag faktiskt. Oh, sådär. Perfekt! Nu ska vi bara lämna in swimming, baking och chemistry. Så att vi har ingen läxor kvar att göra. Så nu är det väl dags att vi gör oss ordning till balen. Vad är klockan nu då? Okej. Okay. Vi har ett tag kvar, men vi har snart gjort halva dagen. Kemi måste vara här borta. Så vi simmar väl dit, eller vad ska man säga? Vi simmar dit. Kemi. En, där, perfekt. Och jag antar... Oj, här var det någon som har suttit och käkat. Åh, oh, gott. Jag antar att om vi ska lämna in läxan... För simningen måste vara antingen vara här... Eller så är den utanför. Det känns som det. Jag vet i alla fall var man lämnar in... Ah, där. Jag vet i alla fall var man lämnar in läxan för bakningen. Och det är där borta där vi bakar. Så vi simmar dit, eller flyger, flygsimmar. Vad ska vi kalla det här? Vi flygsimmar dit och lämnar in det. Sen är det väl dags att göra sig i ordning. Bada lite tänker jag. Och göra sig i ordning till balen. Vi börjar väl med att duscha lite. Vi tar lite shampoo. Det behöver vi absolut göra. Åh, perfekt. Gud, så skönt. Shampoo. Vi ska skrubba kroppen också under tiden. Perfekt. Lock. Så, äntligen. Vi kanske ska försöka blåsa håret lite. Det kan behövas. Hair dryer. Okej, vi tar lite parfym också. Lite persikoparfym, det behöver vi ha. Nu är det bara dags att typ blåsa håret, borsta håret och göra sig lite snygg. Jag undrar om vi ska klädda idag. Jag undrar om jag ska ignorera min fena för idag och bli människa. Jag tror jag faktiskt ska göra så. Om vi trycker på dress up så finns det ju massa annat man kan ha förutom det. Och så gör vi så här, resetta allting. Yes, perfekt. Så vet jag att man kan ha så här mermaid outfit. Här har vi mermaid outfits. Det finns hur mycket som helst. Det finns så mycket fina grejer. Men vi ska kolla någonting som är lite glammigt. Jag vill ha någonting med fjäll. Det där ser ju så coolt ut. Men vi vill ha någonting med fjäll. Åh. Ja, vet ni. Det finns ju. Finns det en kjol som är lite så här mermaid. Där, the queen of ocean. Alltså jag gör det. Jag gör det. Det här är ett givet val. Jag kommer ju köpa alla de här kjolarna oavsett. Alltså jag vill ha den här.
Nej, just det, get more diamonds. Okej, jag hade inte exakt råd. Nästa råd, nästan. Välkommen prinsessan och sjöjungfrun Yumi! Okej, så här blev jag. Oj, det var inte meningen att jag skulle börja borsta håret. Men så här ser jag ut. Och jag vet, jag är lite sen till själva... en timme sen är jag. Men det gör ingenting. Fint folk kommer sent. Åh, ska vi ta någonting gott? Jag vill gärna ha din fruit kaboobs. Vad fasen är det för någonting? Det lät ändå inte så gott ändå. Och här står en massa folk och dansar. Jag vet inte om jag vill ta och dansa. Jag känner mig lite klumpig med min... med mina människoben när jag är inte så van med människoben. Måste jag ändå säga att jag har fått till det här med looken. Mitt vaviga, mitt väldigt vågiga gröna hår som känns lite bra. Den här kjolen var jättesnygg. Man kunde ju göra den så mycket roligt. Åh, titta, var det en snäcka på det? Man kunde ju göra kjolen lite hur man vill. Och sen så valde jag att ha snäcka på mig med lite så här pärlor. Och den här självklart coola treudden. Alltså jag tycker det här är perfekt. Man kan inte få bättre än stilen så här som jag har fått till det idag. Men vi har officiellt i alla fall 8 timmar kvar på min sån här 24 timmars challenge som sjöjungfru. Och jag tycker hittills vi har klarat det av det väldigt, väldigt bra. Oh my god, nu står vi här. Vi ska rösta på 2 stycken. Åh, vad många fina prinsessor. Gud vad många det var. Vi var nästan fullsatt här. Det här är alltid lika svårt. Oj, var det typ en unicorn prinsessa? Jag gillar inte när man hamnar typ precis på kanten. Jag måste ta en röst på den här. Hon såg väldigt magisk ut. Resultaten är inne. Okej. Vad synd, det vart inte jag. Det vart inte en sjöjungfru idag. Men de här två är verkligen... Jag måste skriva grattis. Congrats. Nej, alltså jag börjar ju bli lite trött. Och dagen har varit väldigt lång. Så jag tänker att vi går och lägger oss ett par timmar. Så får vi se hur mycket klockan är när vi vaknar igen, okej? Det är officiellt bara en timme. En timme kvar på min 24 hours challenge. Att vara en mermaid i Royal High. Jag sitter i den här typ snäckan och bara chillar och borstar håret. Jag har sovit en liten stund, men jag kunde inte riktigt sova. Så jag vaknade tidigt ändå trots allt. Klockan är 5:20 nu. Och snart får jag förvandlas tillbaka till människa. Visst, jag är ju typ förvandlad till människa just nu. Men jag känner mig ändå, jag känner mig lite låst ändå. Så att, ja hörni, om ni vill se mer såna här challenge-ish-aktiga grejer när jag kör till exempel Royal High eller andra ställen, så kan ni, eller på andra liksom typ spel, kan ni skriva det nere i kommentarsfältet. Det finns ju hur mycket som helst man kan göra. Och vi har fortfarande ett tag kvar innan vi har gått 24 timmar. Så att vi står och borstar håret här. Vi kollar om det är någon som är vaken. Är det någon som är vaken? Vi behöver nog inte borsta håret mer. Vi flyger upp och kollar. Är det någon som är vaken? Jag tycker mysigt här på den här baksidan ändå på Royal High. Vi har bara några sekunder kvar. Sen är jag fri som typ sjöjungfru eller vad man säger. Ah, ja, ni får ha det så himla bra. Och ge gärna den här videon en tumme upp. Så syns vi i nästa video. Nu har vi det. Okej. 3, 2, 1, 0. Nu har vi gjort 4 timmar. Ha det så bra nu. Vi syns. Hej då.